nya fan. Hem till oss i Sverige. Och brakade saluten loss. Ja, som ni känner att jag brukar få priset inte dela ut. Så för mig känns det lite konstigt och ja, det är mycket svårare att dela ut än få. Och ärligt talat, jag är lite avundsjuk. Jag är avundsjuk därför den priset som jag ska dela ut, den finaste priset som finns i Sverige för idrottare, och den jag tror mest rättvisa. Därför att det är svenska folket som röstar fram, och de brukar ha rätt. Och hela min karriär, eller de tiderna som jag bor i Sverige, jag fick 2 gånger regeringpriset. Båda gånger jag var jätteglad, jag var jättestolt. Och den person som får idag, jag tror delar med mig mina tankar. Och nu ska vi få svaret på vem svenska folket tycker har utfört den främsta svenska idrottsprestationen år 2000. De rösterna som ni skickat före i år och den kvällen röster som skickat ni igenom kvällen ska sättas ihop, och i den konvert som jag har, det finns svaret. Och jag är mycket, mycket nervös, och jag har min idol, eller den person som jag tycker om, och så jag gärna vill ha den personen här. Så vi får se vad det blir. Totalt har 380 783 röster, och vinnare av regeringpriset år 2000 med 132 736 röster är det hon, min favorit, Magdalena Forsberg. Och då är det ju tyvärr på det viset att Magdalena inte är här ikväll. Jag har läst mycket om det. Hon är trött. Hon har varit tvungen att åka hem efter sina senaste förkylningar och annat. Hon har inte känt sig riktigt bra. Men hon är med på telefon. Hej Magdalena! Hej! Hej på er allihop! Hur känns det? Ja, det... Jag är... Det är en jättestor överraskning. Jätteglad för priset förstås. Ja, det är jätteglad för priset, men jag är samtidigt väldigt ledsen att jag inte kan vara där med er ikväll då, för det ser ut att vara jättetrevligt. Men som du sa, så har jag haft det väldigt jobbigt där på slutet och dragit på mig lite förkylning, och med 10 dagar kvar till VM så måste jag försöka bli frisk och ladda upp lite hemma. Men jag har helst av allt velat vara där, och är jättehedrad av att få priset en gång till. Men det är ingen större fara med att du ska vara med i VM. Ja, det hoppas jag. Absolut. Jag blev lite sämre av att tävla igår och har fått lite mer ont i halsen idag. Så att vi får hoppas att det ska bli bra. Så riktar du in geväret igen och så är det nya segrar. Ja, jag hoppas det. Jag har ganska många gånger att hon är dåligt och orkar inte, och är inte säker att hon varmare. Men hon har vunnit och vunnit och vunnit och vunnit. Så. Och du har ju en värdig representant här och hämtar priset. För lilla syster Anna står här. Och hon får nu motta Magdalena Forsbergs gärningpris. Hej med dig Magda! Tack! Hej och grattis! Tack.